Så, varmt välkomna till Digital idag den 15 oktober 2021. Där vi på Digital Futures ska prata om Digital Futures för äldrelivet. Det ska handla om digital inkludering genom livet helt enkelt. Och med mig har jag Britt Östlund, professor här på KTH. Men innan jag går vidare och lämnar över till Britt och hennes spännande forskning så tänkte jag att jag skulle berätta lite grann om just Digital Futures och vad det är för någonting. Och Digital Futures det är ett tvärvetenskapligt forskningscentrum som utforskar och utvecklar digital teknik som är viktig för samhället. Det grundades 2020 av KTH, alltså Kungliga Tekniska Högskolan, Stockholms universitet och RISE. Och RISE står för Research Institutes of Sweden. Och det stöttas långsiktigt av den svenska regeringen. Digital Futures vision, ja, vad är det då? Jo, det är att skapa ett ekonomiskt, miljömässigt och socialt hållbart samhälle genom digital transformation. Och vårt uppdrag här det är att bedriva forskning av hög internationell kvalitet och stärka människor genom att främja innovation, utbildning, ledarskap och också entreprenörsanda. Vi vill också bygga samverkan och samarbete mellan akademi, industri och offentlig sektor och se till att det här samarbetet stärks. Det övergripande målet för Digital Futures blir faktiskt en av världens 5 främsta universitetsforskningscentra inom teknik för digital transformation. Och idag är vi mer än 150 forskningsgrupper engagerade, både virtuellt och fysiskt. Och just nu så har vi över 60 stycken olika forskningsprojekt som pågår. Och förutom att vi är med då idag här på Digital idag så erbjuder vi en stor mängd föreläsningar, seminarier och olika workshops. Och vi arrangerar också varje år ett stort internationellt event, en konferens som heter Digitalize in Stockholm. Och i år genomförs den online den 20-21 oktober, alltså nästa vecka. Och den är gratis och ni är varmt välkomna att delta. Och information om det här och hur ni ska anmäla er det hittar ni på vår hemsida digitalfutures.kth.se. Och där kan ni faktiskt också prenumerera på vårt nyhetsbrev och bli inbjudna till olika events. Med det sagt så är jag väldigt glad att få presentera Britt Östlund som ska berätta om forskningssatsningen Digital Futures för äldrelivet, digital inkludering genom livet. Och du är professor, Head of Division of Technology in Healthcare på KTH. Och du är också Associate Director, Social Engagement på Digital Futures och en av medlemmarna i vår Executive Committee. Ja. Så varmt välkommen Britt och berätta för mig, vad är egentligen Digital Futures for Later Life? Ja. Digital Futures for Later Life är en särskild satsning som vi gör under 2021. Och för att bättre förstå hur digitaliseringen påverkar äldrelivet och hur vi på ett bättre sätt kan stödja äldre människors internetanvändning och användning av digitala tillämpningar överhuvudtaget. Risken är ju stor att man siktar fel när det gäller att förstå vad äldre människor behöver och önskar. Att man förstärker rådande fördomar om att äldre till exempel inte kan ta till sig ny teknik. Mot bakgrund av min forskning brukar jag säga att äldre människor är de mest erfarna teknikanvändarna vi har i samhället. Om man tänker på hur många tekniska förändringar de har varit med om över livet. Det finns ju också den här föreställningen om att när alla har lärt sig använda de tekniska tillämpningar vi har idag, när alla de här äldre som fortfarande är analoga, när de är borta så är problemet löst. Men utvecklingen har ju inte kommit till vägs ände. Vi är snarare i början av den här digitala transformeringen och det kommer ju att påverka oss alla på olika sätt. Så hur kan vi då på ett bättre sätt involvera äldre medborgare i den här utvecklingen? Det är frågan för projektet. Så att 20 personer har då medverkat i det här projektet Digital Futures for Later Life.
Och de är från 60 år och upp till 91 år. Och de har alltså medverkat till att systematiskt kartlägga problem och möjligheter. Hälften var kvinnor och hälften var män. Och här ser ni att jag har tagit 2 screenshot från vårat andra Zoom-möte. Det var ju så att pandemin kom emellan så att vi fick träffas på Zoom under vårvintern och sen har vi träffats en gång på KTH nu i september. Och vi har använt oss av en metod som kallas framtidsverkstad och den består av 3 steg eller 3 faser. Första fasen, kritikfasen, då mappar man alla problem som man kan komma på, upp med dem på bordet. Andra fasen då kallas för idéer och visioner och då försökte vi titta på vilka lösningar finns på de här problemen. Och tredje fasen, det är då att den kallas förankringsfasen. Då tittar man lite mer på vad är det allra viktigaste här som vi måste gå vidare med och vem skulle kunna göra någonting åt det här. Så vad är då problemen om vi börjar i den änden? Ja, ofta är det så att problemen med att man inte riktigt hänger med i den digitala utvecklingen, de kommer ju ofta i samband med pensioneringen. Därför att man lämnar arbetslivet helt enkelt och går in och blir pensionär. Och det betyder, för det är ju arbetslivet ofta som man kommer i kontakt med ny teknik och som man hänger med. Men också om man blir beroende av hjälp från andra så kan det här bli ett problem eftersom väldigt mycket av hemtjänst och sjukvård idag bygger på att man har någon slags vana eller idé om hur man kan bli digitalt uppkopplad. Men sen handlar det också om när man rör sig ut i samhället i allmänhet så träffar man ju på det här kravet att använda BankID eller betala saker och ting med sin smartphone. Det kan ju vara om man ska köpa biljetter, man ska gå på offentliga toaletter eller om man ska parkera bilen till exempel och sådana saker. Och det är också så att ett problem som vi diskuterade var ju också utformningen av smarta telefoner och andra tillämpningar. De är fortfarande ganska dåligt utformade och det kan ju bero på att man inte har testat dem ordentligt. En väldigt viktig fråga är det här med utbildning och support, att man har en möjlighet att få lära sig det här. Inte bara en gång i början utan att det finns någon slags kontinuerlig support. Och det är ju så att när uppkoppling eller information kommer via digitala media, då kan det sociala livet bli drabbat om man inte kan det här. Och då blir man naturligtvis väldigt utanför. Och man kan känna sig rädd, man får känsla av övergivenhet, skam kanske. Och man vet inte vem ska jag fråga och var kan jag vända mig. Sen är det ju sådana här frågor som om det inte finns infrastruktur som fungerar där jag bor. Så att det är svårt att koppla upp sig. Det är också ett sånt här problem. Och som jag sa tidigare också, om man blir beroende av vård och omsorg så man ska kunna koppla upp sig till sin läkare eller vårdcentral eller hemtjänsten och sådär. Då kan man också känna sig ganska lost om man inte kan göra det digitalt. En annan fråga som jag tror äldre har gemensamt med många är ju det här med den personliga integriteten. Också risken att bli lurad eller förlora sin personliga integritet eller privata lösenord eller vad det kan vara. Och det där är en osäkerhet för man vet inte riktigt vad som gäller. En annan fråga är också ekonomin. Om man inte har råd att köpa de här digitala tillämpningarna. Kanske att barnen ger en det man behöver om man har barn. Men det är också så att ja, då kanske man får någon gammal smartphone. Och varför ska äldre ha gamla saker kan man ju fråga sig. Så man blir liksom lite straffad om man inte är digital. Jag menar man får till exempel betala mer för räkningar och sånt där. Och också, vi diskuterade också till sist den här stora frågan som är viktig med demokrati. Vad händer med samhället? Vad händer med demokratin? Så det var liksom en lång rad problem som vi tog upp i första fasen. Men det finns också lösningar på de här problemen. Många bra förslag. För det första att grejerna helt enkelt är bättre utformade med bättre design. Och ska vi också prata om sen om robotar och sådana saker som man kanske ska ha hemma. Då måste de vara snygga, inte bara funktionella. Och sen det är klart att det måste utvecklas
service, alltså tjänster och sådär som är viktiga för äldre människor, som är relevanta för dem. Och också viktigt att hälso- och sjukvården organiserar det digitala på ett bra sätt. Och där är vi väl inte riktigt hemma än, men vi är väl på väg. Och just det här så också tillgång till utbildning och support. Det är väldigt viktigt att man får det kontinuerligt. Att man har råd. Och också den här känslan av att man förstår lite grann av systemen så att de inte bara känner, så att man inte bara blir osäkra. Och det har ju också att göra med att systemen måste vara någorlunda transparenta och tillförlitliga. Och naturligtvis demokratifrågan, kanske är det dags att vi börjar diskutera den. Spännande, Britt, verkligen. Och man har ju både nära och kära och känner många personer i den här åldern som också har haft väldigt mycket utmaningar med det här och ser väldigt mycket möjligheter också. Jag har ju en hel del frågor här som jag skulle vilja ställa till dig. Bra. Och tänker så här först, men hur många är fortfarande, finns det analoga människor? Hur många är de där ute och vad ska vi göra med dem? Ja, alltså först ska jag säga att det är klart att de här människorna som är med i projektet, de är ju digitala per definition, eftersom vi var tvungna att börja på Zoom. Och det gick ju bra. Ja. Ändå. Men man räknar, om man tittar på statistiken så är det ungefär en femtedel, 20% som fortfarande är analoga. Analog betyder att man inte är digital. Alltså det är ju så här att alla system bakom idag, alltså tv-systemen och telefonsystemen är ju digitala. Men det tänker man kanske inte på när man sitter där med sin apparat. Men de som är analoga har ju inte internet, de har inte en smartphone, utan de så att säga förlitar sig på det som var tidigare. Och det går ju liksom inte längre, så det blir väldigt krångligt livet. Men det är också så att även om man är digital kan man ju vara mer eller mindre. Så även om man är digital lite grann så kan ju staketet vara väldigt högt för att liksom lära sig det här eller komma igång, gå in på saker och sådär, om man gör det väldigt sällan. Och vi diskuterar ju grupper, det är en svår fråga det här som jag tycker vi ska fortsätta diskutera. Vad gör vi för att hjälpa människor? Ska man övertyga dem? Ska man tvinga? Eller ska man låta det vara helt enkelt? Och vems ansvar är det då? En sak som gruppen föreslog, det var ju att det kommer ju ofta plötsligt där att man upptäcker, bank-id, men det har inte jag. Det kanske behövs en övergångsperiod, att man får veta att nu är vi på väg att digitalisera det här och under ett år så kommer det här att sakta men säkert bli. Men än så länge kan du använda det här, men nu måste vi se till, alltså man har någon slags att det ska kunna bli någon form av inskolningsperiod på något sätt. Någonting sånt. Och en del tjänster finns ju inte ens tillgängliga analogt helt enkelt, så man har inget alternativ. Då kan man inte använda tjänsten helt enkelt. Nej. Så att det är en utmaning. Man kan ju ha någon sorts föreställning om vilka de här personerna är då som är analoga och kanske lite förutfattade meningar också. Ja. Så vilka pratar vi om? Och hur ser den här gruppen, har alla äldre samma behov eller hur ser det ut? Ja, det där är drar man alla över en kam på något sätt? Det där är en jättebra fråga. Jag som har forskat på det här länge jag blir förvånad fortfarande över att det finns sådana här föreställningar om att alla äldre är ungefär likadana. Och då ska jag säga det också att det här är ju en stor social förändring, att det är så många fler som lever så länge. Det är en jättegrupp och den är i allra högsta grad heterogen. Vi är olika helt enkelt. Och just som jag sa i början att de har ju levt länge, de har många olika erfarenheter, men framförallt har de ju erfarenheter av tekniska förändringar. Och jag tror att som vi som är vana med i vår forskning i alla fall, att ta in äldre människor i både i teknikutveckling och när vi prövar saker och när vi utvärderar, då ser man också att de är ju väldigt innovativa därför att de har lång erfarenhet. Och de är också pragmatiska med alltså man kan tänka att om man är 80-90 år så förstår man ju att samhället fortsätter att utvecklas, så det kan vara bra. Men jag kanske inte vill prioritera det just nu. Så man måste ha respekt för det också. Det betyder inte att man inte kan eller vill. Men man har en annan erfarenhet och man kanske gör andra prioriteringar. Sen ett annat problem tycker jag också med när man pratar om äldre, det är att
åldrandet ofta associeras med kroppen bara. Mm. Alltså att det är liksom fysiska förluster det handlar om. Och det kan det väl vara i viss mån. Men det är också så, det var någon som sa till mig att jo, jag har väldiga problem med knäna nu, men det tar ett tag innan det kommer upp i huvudet. Alltså, ja. man är mycket mera än sin kropp. Bra beskrivning. Ja. Ja. Och det är viktigt att hålla i huvudet när man resonerar och diskuterar om den här gruppen. Ja. Verkligen. Och som du säger, men är man 80 år idag, ja då har man varit med om 80 år av förändring. Ja. Och att man faktiskt tänker på det när man diskuterar. Mm. Så är det några som är erfarna när det gäller förändring och utveckling, så är det ju faktiskt vår äldre del av generationen. Ålderism är ju mycket på tapeten. Det diskuteras när det gäller rekrytering bland annat. Hur tar sig det här uttryck när vi pratar digitalisering? Ja. Jo, det har ju varit på tapeten mycket nu också under pandemin. Att man slår ihop alla i en grupp och så ska de bete sig på ett visst sätt, stanna hemma. Så visst finns det också mycket fördomar om att de är rädda för teknik och så, som jag var inne på i början. Men de här stereotyperna och föråldrade bilderna av äldre, de hänger ju med också i teknikutvecklingen. Mm. Vi kan ju se till exempel att man tar liksom för givet att teknikutvecklingen går på. Tekniken förändras och utformas. Men bilden av äldre tycks inte förändras i samma takt, fastän verkligheten förändras. Även äldre själva i våra forskningsprojekt kan säga så här, ja men det här ser intressant ut, det kan vara en bra tillämpning. Men för andra äldre, inte för mig. Mm. Så det finns egentligen ingen som passar in i de här stereotyperna. Och man kan ju också se att de här stereotyperna avspeglar sig i teknikens utformning. Om vi tar någonting väldigt enkelt som jag tror många känner till, så är det trygghetslarmen. Mm. De här fula, skulle jag säga, armbanden och så en stor blaffig klocka man ska trycka på där om man behöver hjälp eller kontakt på en gång. Och då är det ju så här att det är ju inte speciellt snyggt. Varför ska det se ut så där? Så där såg det ut på 70-talet när vi installerade det här och det spred sig snabbt över landet. Och jag menar, det liksom speglar verkligen uppfattningen om att ja, det här duger väl åt dem. Eller väldigt låga krav på användaren. Mm. Och det finns ju försök idag. Det finns försök att göra vackra sådana som smycken, eller kanske lite när man gör sådana här pedometrar, att man kanske formar dem lite annorlunda men att de blir snygga. Så det är ett bra exempel på att den här stereotyperna avspeglar sig direkt i utformningen av de grejer som vi tar fram. Det är jätteintressant och det är helt nya saker som man börjar tänka på de här sammanhangen. Ja. Design, för design är ju så viktigt i alla andra sammanhang när det gäller digitala verktyg. Ja visst, och då är det lite häftigt med design. Då ska det vara lite coolt, ja precis. Och varför ska plötsligt vad som helst duga? Ja. Intressant fundering, verkligen. Och då undrar man ju, vem kan göra någonting då i de här sammanhangen? Och hur intresserar man sig för det här? Ja. Och det finns ju flera olika stakeholders eller aktörer som kan göra någonting här. För det första, om jag går till mig själv och vi forskare, och vi måste bli bättre på att involvera människor på olika sätt i vår forskning om det går. Och det kan man göra det finns ju metoder och vi behöver utveckla mer metoder för att göra det. Så det är inget svårt egentligen, men vi behöver göra det. Och sen industrin naturligtvis, och de företag som tar fram tjänster, tar fram produkter, de måste också förstå det här, alltså framförallt testa saker på människor innan det släpps ut på marknaden. För det kan man se ibland att det där är inte testat en gång. Men om man är modig så kan man också ta in det i sin utveckling tidigt, och inte bara som ofta händer hänvisa till sin fru eller till sin mamma och säga att hon kan så här eller hon förstår inte det här. Men sen ska jag säga också att vi ska ju ge en eloge till pensionärsorganisationerna i landet. Alltså SPF, SKPF, PRO och andra. Alltså för de gör mycket det som de kan. De ger kurser.
Det finns något som heter konsumenthjälp som är inrättat nu i samarbete mellan de här organisationerna där man kan fråga om saker. Men jag tycker liksom vi kan inte bara lägga räkna med att de ska göra hela grejen. Jag tycker politikerna har också en uppgift här. Om de nu går ut och säger att nu ska vi digitalisera Sverige. Det första man bör göra då är att tala om det för oss medborgare. Och det andra, och det kanske man försöker göra men kanske lite mer medvetet. Se till att det blir så att människor får förutsättningar att hänga med i det här. Så det finns en hel del att göra. Jag tror vi får ta ansvar på olika sätt. Man tänker ju, det kommer lite oförberedda frågor här. Ja, för att bra. man börjar ju spontant tänka en hel del att det är en stor och spännande marknad. Ja, visst, absolut. Men där man känner att i många andra sammanhang så pratar man ju till kunden eller frågar kunden vad man testar, man segmenterar. Ja. Men att man i det här fallet på något sätt förstår att man kan prata om. Ja, det är sant. Och man bör mer involvera, engagera sig. Vi pratar om en grupp människor som är väldigt olika. Precis som vi är olika i övrigt i olika sammanhang. Och, industri och näringsliv borde ju tycka att det här var väldigt intressant och spännande. Som stor marknad, om inte annat. Ja. Och vi blir ju äldre, så vi blir ju bara fler. Ja. Jag tycker också det var väldigt intressant det du berättade förut om hur man liksom missförstår eller den här gruppen på något sätt inte medveten om hur den utvecklas. För att tittar man på internet och svenskarna och den statistik som de har kommit in med, så de senaste åren så är ju till exempel Facebook-användningen, det är ju i den äldre generationen. Ja. Där kanske den yngre har lite grann lämnat och går över till andra kanaler, men där har man ju sett en explosion. Ja, precis. Så det är ju inte så att man inte tar till sig liksom, den digitala verkligheten. Det kanske tar lite längre tid. Men man är ju ändå rätt aktiv. Jag tycker det är jätteviktigt det där du tar upp. För just det här med att vi kan se i statistiken att internetanvändningen har ökat så här under pandemin i äldrebefolkningen. Ja. Och det är ju en väldigt viktig sak. Och sen också det här med marknaden, bara det. Alltså man tittar på hur stora värden som finns i den här gruppen. Och det finns ju företag och nu ska jag inte nämna några kanske, men det finns ju företag som har insett det här att pengarna finns exempel hos kvinnor i min ålder och lite äldre. Det är en kapitalstark grupp. Ja, så man förstår att det är det unga expediter så att säga måste lära sig. Ja. Och ja, precis. Ja, väldigt, väldigt intressant. Och sen finns det ju nya affärsidéer också som kommer ur det här som man kan ta upp. Ja, det blir ju lite grann ringar på vattnet. Ja. Och det du nämner nu kring pandemin, jag menar, vi alla drabbas ju på något sätt av även de som har varit motstridiga för till liksom digital teknik och men som på det här sättet då sitter med olika typer av digitala verktyg för att kunna hålla möten. Det har det kanske tidigare i vissa verksamheter eller inom vissa områden. Jag har liksom stött på patrull. Ja. Man måste ses fysiskt. Och så upptäcker man att nu går det inte. Nej. Och då måste man ta till sig det nya. Ja. Men kanske också i den äldre gruppen att plötsligt så blev det också lite okej att ställa alla de där frågorna. Ja, precis. Alltså, vi var alla lite dumma inför det här på något sätt. Så det var helt okej. Ja. Och där den yngre och den äldre generationen på något sätt fick också samverka. Om man skulle kunna ha en familjemiddag så fick vi alla bry oss om och så att säga hjälpas åt. Så att det är väl någonting som kanske har varit utav nytta utav den förfärliga situation som vi har befunnit oss i under pandemin då. Och sen tror jag säga också nu kommer ju, just som vi sa i början, att digitaliseringen pågår ju. Så det kommer ju roligare grejer kanske än bara internet och smartphone så småningom här. Och det är spännande att få vara med om den utvecklingen. Det är nog mycket som kommer hända här framöver. Ja. Och just med tanke på det intresse som finns. Det finns problem och utmaningar. Men det finns ett stort intresse, uppfattar jag det som. Ja. Och vilja. Ja. Bara man har de rätta verktygen. Den rätta produkten eller designen. Eller, så att det blir användarvänligt på något sätt. Ja, vi går vidare här. Nu undrar ni kanske då vad som blir nästa steg i det här. Vad händer nu? Nu har ni haft de här grupperna och ni har diskuterat och formulerat både
det som är utmaningar och problem, men ni har också formulerat lösningar och idéer. Och en sak som i alla fall, vi tror inte att det slutar här utan det kommer hända mycket mer. Men något som är väldigt spännande, det är att Digital Futures for Later Life, som det då heter på engelska, kommer vara ett av de projekten som vi kommer presentera nästa vecka på Digitalizing Stockholm. Och där kommer vi ha en panel med deltagare då, Britt förstås, men också 2 stycken experter som kommer vara med, 2 internationella experter och 2 stycken utav våra deltagare i din forskningsgrupp. Och det tror jag kommer bli väldigt både roligt och inspirerande och lärorikt. Inte forsknings... Ja, det kommer ju vara ett par med från projektet. Precis, men sen projektet. kommer det också vara med 2 internationella experter. Alltså 2 forskare. En från Barcelona, som han har ju jobbat väldigt mycket med att supporta äldre som vill göra saker. Men också sen en professor från Sydkorea. Och hon finns på något som heter Institutionen för Silver Economy. Och det låter ju väldigt spännande. Så de ska kommentera lite också vad vi har gjort. Så att alla som tittar på det här just nu eller kommer att eftertitta på det, vi kommer ju dela den här presentationen. Ni är alltså varmt välkomna att vara med och det går utmärkt bra att anmäla sig och det är gratis. Och det är 2 dagar utav spännande presentationer, paneldebatter och olika typer av projekt som kommer presenteras. Och det är alltså nästa vecka, den 20 till 21 oktober. Och ni hittar också detta på vår hemsida digitalfutures.kth.se. Och med det så skulle jag vilja... Finns något i chatten? Ja, vi ska göra det. Så jag tänkte tacka så väldigt mycket nu för alla som har lyssnat. Och så kommer vi avsluta den här inspelningen och titta på om vi har några frågor i chatten. Och eftersom det är fredag här så vill vi passa på också att önska en fortsatt fin fredag och en trevlig helg. Vi har massa ballonger också. Massor med ballonger här. Vi tar i dagballonger som vi då passar på att visa lite grann så här. Och så kommer vi då att trycka på knappen och avsluta den här inspelningen. Och så återkommer vi i chatten om en liten stund. Ja. Tack så mycket för oss. Hej.